Game Gamer. Inget knussel, sa Emil när han kysste prostinnan. Mamma, kommer de inte snart? De kommer snart, Ida lilla. Vi har bara lite att ordna först. Akakak, snart har vi hela huset fullt av gäster. I Katthult i Lönneberga, där den där Emil bodde, du vet. Där var det kalas en söndag strax före jul. Och alla i Lönneberga, både stora och små, var bjudna. Vill ni följa med mig och förbereda kalaset? Eller vill ni gå direkt till kalaset? Ni unga, ni ska bada innan gästerna kommer. Ungarna på Kattull ska ingen kunna kalla för lortgrisar. Du måste hjälpa oss att göra ordning badet. Det där är fattiga barn som bor på fattigstugan. Vi ska ge dem mjölk och fläsk. Stackars den som liten är. Så långt emellan husen, händer och fötter är fulla av frost och ögonen fulla av tårar. Liten är trötter, våter om fötter, han har kissat i sin sko. Akakak, snart har vi hela huset fullt av gäster. Tänka sig att alla tycker så mycket om min kav. Jag hoppas bara att det räcker. Korna måste mjölkas. Hjälp Ida och håll takten. Använd den stora tangenten.
jag säger och det. Ja. Nu kan tiggarbarnen få mjölk. De väntar på gården. Hörrni unga, ni ska bada innan gästerna kommer. Ungarna på Kattull ska ingen kunna kalla för lortgrisar. Byssan lull, kogrytan full. Det kommer tre sultna mågar. Byssan lull, kogrytan full. Det kommer tre sultna mågar. Den ena är halt, den andra är blind. Den tredje har ögon som skålar. Äppel, peppel, pilen, balen, kråkan satt på tallekvist. Hon sa ett, hon sa ty, ute ska du vara nu. Gubben i brunnen ska man akta sig för. Det säger alla vuxna. Nu ska vi hämta vatten. Hjälp mig att veva upp hinken. Håll takten med den stora tangenten. Emil, du är en bra pojk. Då och då. Ja, det gjorde vi bra. Hörrni unga, ni ska bada innan gästerna kommer. Ungarna på Kattull ska ingen kunna kalla för lortgrisar. Jag ska ta ur degtråget åt mor Alma, så ge mig träklubba och stämjärnet. Nej, nu blev det fel. Försök igen. Jag ska ta ur degtråget åt mor Alma, så ge mig träklubba och stämjärnet. Den där blir bra, tack. Det är mycket vi att hugga, så nu behöver jag yxan. Hjälp mig och Alfred att hugga ved. Håll takten med den stora tangenten. Tack ska du ha. Tack själv. Hjälp mig att fånga veden som Alfred hugger. Styr med piltangenterna.
Jag ska hyvla till några plankor till båsen i laggorn så gästerna kan ställa in sina hästar där. Ge mig hyven, är du hygglig. Den där blir bra, tack. Jag ska tälja en ny hasp till dassdörra. Ingen som får tjuvtitta på prostina. Ja, så då behöver jag moakniven. Just det. Det var precis den jag skulle ha. Jag måste spika ihop räcket på bron. Kan du räcka mig hammaren? Den där blir bra, tack. Nu kärvar spisluckan igen. Jag behöver en fil. Nej, nu blev det fel. Försök igen. Hur tror du det skulle gå om jag använder den här? Nu kärvar spisluckan igen. Jag behöver en fil. Tack ska du ha. Det nya grötfatet är nästan klart. Jag behöver en rasp för att runda kanterna med. Den där blir bra, tack. Det är mycket vi att hugga så nu behöver jag yxan. Hörni unga, ni ska bada innan gästerna kommer. Ungarna på Kattull ska ingen kunna kalla för lortgrisar. Mamma, kommer de inte snart? De kommer snart, Ida lilla.
Vi har bara lite att ordna först. Du måste hjälpa oss att göra ordning badet. Min bebisdocka, den har pappa gjort till mig i julklapp. Hon heter Frida. Titta så bra den snurrar. Emil och jag brukar tävla om vem som kan snurra längst. Det här är Elinor, min stora docka. Pappa har gjort henne. Jag fick henne när jag fyllde 4 år. Jag tycker hon är så fin. Det här är min häst som jag fick i julklapp av Alfred. Du måste hjälpa oss att göra ordning badet. Du måste hjälpa oss att göra ordning badet. Du måste lägga i ved också, annars kan inte vattnet bli varmt. Usch, det där är iskallt. Vi vill ha varmt vatten. Nu ska vi hämta vatten. Hjälp mig att veva upp hinken. Håll takten med den stora tangenten. Emil, du är en bra pojk. Då och då. Ja, det gjorde vi bra. Usch, det där är iskallt. Vi vill ha varmt vatten. Du måste lägga i ved också, annars kan inte vattnet bli varmt. Vill du vara finne, knut eller kock? Finne. Finne skjuter inne. Vad ska vi göra? Ta katten och köra. Vad ska vi leka? Ta katten och steka. Ack, ack, ack. Snart har vi hela huset fullt av gäster. Tula hem och tula vall, tula långt i mossen. Kor fick jag när jag kom hem,
kål fick jag i påsen. Mjölken var både gul och blå. Osten såg jag lite och smöret smakte jag aldrig. Mamma, kommer de inte snart? De kommer snart, Ida lilla. Vi har bara lite att ordna först. Det luktar så gott här inne av all mat. Pålkaka med smör och ost är jättegott. Mammas berömda korv, den tycker kråktorparna om. Paltbröd gör mamma och Lina av grisblodet. Pappa älskar paltbröd med stekt fläsk och vitsås. Fläsket måste ligga i salt, annars blir det förstört. Och prosten gillar salt fläsk. Här ligger bröd. Här har vi hallonsaft, ingefärspäron, ättiksgurka och jordgubbsylt. Nu ska Ida och Lina skära upp skinka till kalaset. Du måste hjälpa Ida. Håll takten med den stora tangenten. Nu kan tiggarbarnen få skinka. Det luktar så gott här inne av all mat. Tula hem och tula vall, tula långt i mossen. Kål fick jag när jag kom hem. Kål fick jag i påsen. Mjölken var både gul och blå. Osten såg jag lite och smöret smakte jag aldrig. Tack Emil och Ida. Nu säger vi som vi brukar. Tack ska du ha, gott ska du få. Ont ska du aldrig lida. Ja, det var mycket snö den här dagen. Alfred, drängen, hade kört med snöplogen hela morgonen och Lina, hon som var piga i Katthult, hade sopat farstubron så ordentligt för att inte gästerna skulle få för mycket snö i skorna. Äntligen kommer de. Nu blir det kalas. Det här tror jag blir roligt. Ja, det får vi verkligen hoppas. Så dyrt som det är med sån här kalaset. Dyrt? Ja, det kan inte hjälpas. Vi har ju varit bjudna överallt. Så nu är det sannoliken vår tur. Prosten är snäll, fast han kan verka lite sträng ibland. Det ska bli roligt att träffa alla igen. Tänk så förtjust. Prosten är i såsen du gör till kalvsteken. Ja, men så är det mycket grädde i också. Vaknade gjorde nippetippan, vaknade gjorde jag. Vaknade gjorde alla som i ringen var. Gäspade gjorde nippetippan, gäspade gjorde jag.
Gäspade gjorde alla som i ringen var. Tvättade gjorde nippetippan, tvättade gjorde jag. Tvättade gjorde alla som i ringen var. Kammade gjorde nippetippan, kammade gjorde jag. Kammade gjorde alla som i ringen var. Ja, det var mycket och visst blev det ju ett roligt om också lite ovanligt kalas. Och det var mycket tack vare lärarinnan. Hon var ung och glad och påhittig värre. Och när alla hade druckit välkomstkaffet och inte hade något att ta sig för mer än att sitta och vänta på att maten skulle komma fram, då sa lärarinnan: jag tycker vi går ut och ställer till med snöbollskrig en stund. Snöbollskrig? Vad är nu det för stölleprov? Är det ingen av föräldrarna som vill vara med? Vi är väl inte galna heller. Men Lina var tillräckligt galen för vad som helst. Så har aldrig förr någon piga bjudit sig åt på ett kalas i Lönneberga. Det är synd att man ska ha sådan gikt. Annars vore det roligt att få ge sig ut i snön med de unga. Anton, gå genast och hämta in Lina. Hon ska skära upp brö och inte kasta snöboll. Så här skulle det inte gå till när kyrkvärden Anton Svensson höll kalas. Snöbollskrig, hurra! Sikta med piltangenterna, kasta med den stora tangenten. Använd neråtpilen för att ducka. Se upp så jag inte blir träffad och kasta bara på lärarinnan. Ja!
Men ut i snön kom han. Det hade redan börjat skymma och det snöade så smått. Ingen lade märke till honom. Alla bara tjovade och skrattade och skrek. Emil! Emil! Då högg Emils pappa sin son i kragen och slängde in honom i snickarboden. Och med ett sista blodtörstigt la han på haspen och lämnade Emil att själv grunna ut vad det var för hyss han hade gjort den här gången. Emils mamma stod vid spisen bland grytor och pannor och gjorde sås till kalvsteken. Och när hon hörde dörren öppnas bakom sig trodde hon förstås att det var Lina som kom. Men det var inte Lina som stod där på tröskeln. Hörde Lina, du ska inte... Jo, visst var det ett spöke med ögonen på skaft och ett uppspärrat gap som det lyste någonting hemskt och vitt inuti. Men så såg hon ju vem det var. Hennes Anton och ingen annan. Gamla kom jag sig in i snöbollskrig som en barnunge. Har du inte bättre vett? Vi kan sätta hovtången i snöbollen. Så drar mamma i tången. Precis som smeden gör när han ska dra ut tänder. Jag vet. Vi kan pröva med en av hönorna. Hon kan picka ut den. Mårterna
måste mosas. Till puddingen, till kallsteken. Det är lika bra att mala kaffe till kaffetån i förväg. När kalaset väl är igång, då har man annat att tänka på. Grisen vi slaktade till jul, den räcker till mycket. Själv tycker jag den rökta korven är godast. Oh, så varmt det blir av bakugnen. Anton, han tycker att köttbullarna kan vara lite mindre, så sparar vi på färsen. Men är köttbullarna för små blir det torra. Ida, gå och hämta Emil. Det är dags att äta nu. Under tiden satt Emil i snickarboden. Där var rätt skumt nu, så han kunde omöjligt tälja sig en trägubbe som han annars alltid gjorde efter sina hyss. Pappa måste ha blivit sjuk. Han lät ju så konstig och stängde in mig här fast jag inte gjort något. Han tittade på alla sina gubbar som stod där och trängdes på hyllan. Det var flera hundra nu och nya blev det undan för undan i den takt som Emil gjorde nya hyss. Det fanns folk som gärna ville köpa en och annan av hans gubbar. Prosten till exempel. Och en rik fru i Vimmerby var spekulant på hela samlingen. Men Emil ville inte sälja. Alfred hade förresten sagt åt honom att han skulle spara sina trägubbar tills han blev stor. Du kan ge dem till dina barn om du får några, sa Alfred. Det får jag säkert, sa Emil. Nu stod han där och var riktigt glad åt sina gubbar. Den här gubben gjorde jag när jag hade fastnat med huvudet i soppskålen. Suppe är ju så gött, man vill ju ha den sista slurken. Den här fina gubben gjorde jag när jag hade låtit Ida se hela Lönneberga. Ifrån flaggstången hade hon så bra utsikt, men pappa, han blev rasande. Jag har tråkigt. Vill du leka sax, sten och påse med mig? Påse, jag vann. Påse, nu vann du. En gång glömde de bort mig i snickerboa. Jag blev så hungrig att jag klättrade över till visthusborden och så åt jag upp all den goda korven. Den lilla grisen ska gå på torget. Den lilla grisen får hemma sitta. Den lilla grisen får mjölk och kake. Den lilla grisen får stå och titta. Den lilla grisen säger nuff, nuff, nuff. Mysse min. Den här gubben tycker jag är lite lik Lina. Den gjorde jag när jag skulle hjälpa henne att dra ut en tand. Hon vågade inte hoppa, så jag fick hjälpa henne lite. Men tanden, den satt kvar. Emil, du kan komma ut nu. Vi ska äta. Ja, sannerligen, det var det. Mat som man kunde äta sig fördärvad. Först stort smörgåsbord med många sorters sill och korvar och sylta och omeletter och andra godsaker. Sedan kalvstek med potatis och gräddsås och till sist ostkaka med körsbärssylt. Och visst, prostinnan skulle ta först på alla kalas, det gjorde hon nu också. Men sedan gick de andra lönnebergaborna fram över bordet som en flock hungriga kråkor. Efteråt satt de där dästa och orörliga och orkade knappt tala med varann. Tack så mycket för mat. Nu åt jag upp på tallrik och fat.
det bästa med julen är ändå alla kalaser. Ojsan. Åh, jag tror kalvleven är kryddad med både nejlika och enbär. Ursäkta. Ja, hon lagar bra mat, hon Alma. Ja, mycket mat. Jojo, här kan man ju äta sig alldeles fördärvad. Ja, tack Alma. Tack för, ja, tack. Tack för all den goa, all den goa. God mat, det blir man på gott humör av. Oj, nu går det inte ner en endaste bit till. Mat är överflöd, det är inte bra för hälsan. Herre Jesus, inte är det varje dag man får komma på sånt här kalas. Ska det vara lite mer, va? Nej, tack. Det är botten i fattigt folk med. Inkokt ål är ändå det bästa ett kalas kan bjuda. Det här smakade fågel, vill jag lova. Nu står jag mig till midsommar. Jag tror kalvleven är kryddad med både nejlika och enbär. Köttbullarna på Katthult är precis lagom. Lagom runda, lagom bruna och lagom stora. Sås ska det vara till puddingen. Jajamensan, med citron i. Vi kan inte bara sitta så här. Låt oss leka lekar. Alla måste vara med. Det är bra om föräldrarna leker med sina barn. Ja, det är rent ut sagt nödvändigt. Och hon fick dem verkligen att dansa kring granen. Emils mamma dansade också med liv och röst. För var det nu så nödvändigt att man lekte med sina barn och ville hon verkligen göra sitt bästa. Emils pappa dansade inte. Men han stod där och tittade på och såg rätt nöjd ut. Så går vi runt om ett enebärsnår. Så går vi runt om ett enebärsnår tidigt en måndagsmorgon. Så går det till när vi sopar golvet. Så går det till när vi sopar golvet tidigt en måndagsmorgon. Så går vi runt om ett enebärsnår. Så går vi runt om ett enebärsnår tidigt en tisdagsmorgon. Så går det till när vi skurar golvet. Så går det till när vi skurar golvet tidigt en tisdagsmorgon. Och jungfrun går i dansen med röda guldband. Och jungfrun går i dansen med röda guldband. De binder honom sin kärastes arm. De binder honom sin kärastes arm. Och kära min lilla flicka, knyt inte så hårt. Och kära min lilla flicka, knyt inte så hårt. Jag ämnar dig att rymma bort. Jag ämnar dig att rymma bort. Räven raskar över isen.
Bremen raskar över isen. Får jag lov, och får jag lov att sjunga flickornas visa. Så här är flickorna var det går, och var det sitter och var det står. Får jag lov, och får jag lov att sjunga flickornas visa. Bremen raskar över isen. Bremen raskar över isen. Och får jag lov, och får jag lov att sjunga gossarnas visa. Så här är gossarna var det går, och var det sitter och var det står. Och får jag lov att sjunga gossarnas visa. Vaknade gjorde nippet tippan, vaknade gjorde jag. Vaknade gjorde alla som i ringen var. Gäspade gjorde nippet tippan, gäspade gjorde jag. Gäspade gjorde alla som i ringen var. Tvättade gjorde nippet tippan, tvättade gjorde jag. Tvättade gjorde alla som i ringen var. Kammade gjorde nippet tippan, kammade gjorde jag. Kammade gjorde alla som i ringen var. Oj, och ännu mer livat skulle det bli. För när alla hade dansat sig trötta hittade lärarinnan på att nu skulle de leka sitt lekar. Hon kunde en som var så rolig, sa hon. Jag får till stan och skaffade mig festman, hette den. Och nu skulle minsann alla lära sig hur den leken gick till. Lina visste inte vad det skulle bli av, men hon satte sig fnissande på stolen så hon hade blivit tillsagd. Säg nu så här. Jag får till stan och skaffa mig festman. Jag får till stan, jag skaffa mig en festman. Lärarinnan hade fått fram en gammal skinnmössa som hon drog ner över ögonen på Lina. Det var för att Lina inte skulle kunna se någonting alls. Jaha, du har varit till stan och skaffat dig festman. Och så pekar hon på prosten, tänk att hon tordes. Är det den? Vet jag det? Du ska säga ja eller nej. Jag pekar nu på alla i tur och ordning. Och en av dem måste du säga ja till. Är det den? Och Lina nappade genast och sa ja i sitt oförstånd. Då tog lärarinnan av henne mössan och sa att nu måste hon gå och kyssa kroppstorpen. Nej, aldrig i livet. Ja, då får du betala 10 öre i pant för att slippa. För så är den här leken. Hjeda mig. Nu ville de absolut se Lina kyssa kroppstolpen. Ja, för hon hade ju ingen 10-öring att köpa sig fri med. Och hon levererade kyssen med en fart så att ingen fick någon egentlig glädje av den. Allra minst kroppstolpen. Men när det blev prostens tur, då ryste Emils pappa. Det här gick väl ändå för långt. Jaha, du har varit till stan och skaffat dig festman. Om jag skulle sitta där med mössan över ögonen, då skulle du få se på pusskalas, Ida. Det tror jag säkert det. En så lustig lik. Jag vet om vem jag skulle vilja ge en redig svällkyss. Är det den? Nej. Är det den? Nej. Är det den? Nej. Jag tror att folk har blivit alldeles förryckta. Ja, jag säger då det. Är det den? Nej. Lärarina själv, sa hon bara stå bredvid. Jag säger leka, det är bra både för stora och små. Det här är nog ingen lek för pappa. Nej, han vill inte pussa vem som helst. Är det den? Nej. Är det den? Ja.
Men han tog bara hennes hand och kysste den artigt och fint så att Emils mamma kände sig nästan som en drottning. Sedan var det klockstolparen som fick skinnmössan över ögonen. Jag får till stan och skaffa mig fest nu. Jaha, och vad ska nu ske? Är det den? Ja, det betalar jag nog vad som helst för att slippa. Det var elakt sagt, för även en rätt ful och lite för tjock prostinna blir ledsen när någon säger så. Lärarinnan blev nog också ledsen när klockstorpan skämde ut prostinnan så där. Men hon försökte låtsas att det bara var bra med friköp. Käre far i Kråktorp tänker på de gamla i fattigstugan, förstår jag. Ja, jag hoppas att fler betalar pant. För då får vi pengar till lite snus och kaffe åt dem. Till sist blev det Emils tur att få skinnmössan över ögonen. Jag får till stan och skaffa mig fästmö. Sällskapslika, det har jag alltid roat mig. Är det den? Ja, det är det. Ja, som är sant. Prostinnan som fästmö åt honom, det tyckte de väl var för tokigt. Förresten tyckte de kanske att hon inte dugde till fästmö åt någon alls. Så kände hon det visst själv också, eftersom hon satt där alldeles röd i ansiktet och såg ut som om hon skämdes. Och stackars Emil, har du inte 10 öre så du kan köpa dig fri från? Jo, det har jag visst det. Men här ska det inte bli en friköp. Men Emil satt där han satt. Han tittade prostinnan vänligt in i ögonen. Sen slog han plötsligt armarna om hennes hals och kysste henne så rejält 8 gånger efter vartannat. Oj, oj, oj. Inget knussel. Har jag en fästmö så har jag. Tyst med er. Det här är inget att skratta åt. Det där var liksom kärleksfullt gjort av dig, Emil. Du är en bra pojk. Då och då. Visst är han det. Den bästa i hela Lönneberga. Nu var han glad så han kunde hoppa i taket. Inte för att prostinnan berömde honom, men för det som hans pappa hade sagt. Tänk, pappa tyckte att han, Emil, var bra. Tänk att han tyckte det för en gångs skull. Men nu var det sena kvällen, kalaset var slut och prosten tog upp den vanliga salmen, den som de alltid sjöng i Lönneberga när det var dags att fara hem. Så går en dag ifrån vår tid och kommer icke mer. Och en natt med Herrens frid till jorden sänkes ner. Men du Det
hade slutat snöa. Och när slädarna en efter en med klingande bjällror for ner för Katthullsbackarna var det klar, fin vinterkväll och bra före. Alfred och Emil stod på stallbacken och såg dem alla ge sig iväg. Sist for prosten och prostinnan. Det är liksom lite ovanligt att kysse prostinnor. Men nu har jag gjort det i alla fall. Fast 8 gånger var det nödvändigt. Vem vet? Jag kanske aldrig kommer åt att kysse någon prostinne mer i hela mitt liv. Om man ska pröva på det som är. Ja, kanske det. Nästa morgon gick Emil till snickarboden. Han tittar på alla sina trägubbar, för han var ju glad åt dem. Och han mindes vad Alfred hade sagt om barna som han kanske skulle få en gång. Och med snickarpennan präntade han på plankan in sin yttersta vilja. Mina kära barn, de här gubbarna kan ni ha till minne av eder fader Emil Svensson Katthult Lönneberga. Inget knussel, sa Emil då han kysste prostinnan.